physician, scientist, searching for a way to tap into the hidden strengths that all humans have. Don't make me angry. You wouldn't like me when I'm angry. Ja, men tjenare, det här var länge sedan. Jag har inte vloggat på 100 år. Idag är det den 27 december. Jag ska åka och träna. Haft problem sista 2 veckorna, 3 veckor kanske. Men leder, ont i fötter, knän, rygg, nacke, fingrar. Jag har inte kanske pratat om det, men jag har ju reumatism. RA, reumatisk artrit. Jag syns på långfingren, är lite knubbigt. Det är viktigt att träna och sånt då, men jag försöker glömma att jag har det. Men det gör sig påminnt ibland, det kommer ju skov. Små skov är det jag har, så att jag äter inga starka mediciner fört, förutom Ipren och Alvedon. Men när man får den här värken blir man jävligt trött. Så att när man går upp på morgonen och sen under dagen så kanske man tänker, nej, idag tränar jag ingen, idag orkar jag inte det och det och det. För att sedan vila, ta det lugnt, ta en Ipren, en Alvedon. Och helt plötsligt så kommer energin. Så bara, aha, men jag orkar ju. Det blir som natt och dag när värken lägger sig och försvinner. Så att folk som man pratar med, som ringer eller som frågar, ska du träna då? Eller vill du hjälpa mig att bära möbler? Eller vill du komma hit och hjälpa mig med något? Eller vill du med ut och, på krogen eller något? Så svarar man då ibland att nej, jag är så trött. Jag har ont här och där. Och sen ser de en, kanske lägger ut kort på kvällen att man är på gymmet. Lyfter. Träna kondition som en idiot. Då tänker de nog, han ljuger han. Eller den. Så man blir nog inte riktigt betrodd när man har den här skiten. Jag vill glömma det här. Jag vill inte tänka på att jag har det. Men som sagt, idag har det varit en jävlig dag, men jag tvingar mig också. För det, ibland så känns det bättre, även om man har ont och tränar. Ibland gör det det. Oftast, men ja. Jag kommer ju släppa en vlogg. Jag skulle släppa en vlogg i november, mitten av november. Sa jag förra vloggen. Och då sa jag att då ska jag väga under 90. Jag väger inte riktigt under 90, jag väger 90. Men det är bra ändå. Startvikten var ju på 111,5 i juni någon gång. Men jag började ju dieten ordentligt sista juli, tror jag. Ja, ni får rätta mig om jag har fel. Så jag har filmat lite här och där och pratat, så det blir ingen sammankoppling eller sammanhängande. Så att vloggen, klipparna jag kommer att lägga ut nu är ju från sista vloggen och till nu, 27 december. Och det kommer att vara lite amatörmässigt. Jag liksom har inte gjort ordentligt som man ska göra, men jag kommer att göra det längre fram. Planera vloggen lite bättre och så. Ja, nu har vi intagit lite grejer här inför gymmet. Lite stimfri pre-workout. D-vitamin. Nu när det är mörkt ute behöver man D-vitamin. Det får man inte om man inte har sol. MSM för lederna. Omega 3 för lederna. Hjärta. Och där har jag gröten. Beta-alanin. Och lite mer ork. L-karnitin för fettförbränning. Nu drar vi.
spice upp träningen lite nu. Så helvete vilket pump jag fick av den där PVO:n. Helvete vilket pump. Nu är svart och klipp med också. Snygg jag blev, va? Ja, jävlar. Jag har varit och handlat lite. Vitamin D3 är jättebra. Nu när vi inte får så mycket sol. Ska vi ta lite L-carnitin här nu innan vi kör igång. Bränner vi lite mer fett. Den här jäken. Klar en lördagskväll på STC Kasernhöjden. Ser jag inte glömt något? Nej. Jag bara åka hem då, njuta av natten, film. Vad är frågan? Ska vi unna oss en sån där? 181 kalorier i en sån. Nej, jag tar hellre havregrynsgröt med proteinpulver. Ut här. Klockan 9:30 en lördag i november. Lugnt och skönt. Annan torsdag kväll kör vi ett helkroppspass. 24 set av varje. Börjar med ben. Femte sättet. Nu blir det 4 sätt. Arbetssätt. Nu blir det rygg. Ja, det var allt för denna gång. Jag vill bara köra på. Jag gillar att göra lite vlogg. Och kan själv gå tillbaka och kolla. Och så bjud på mig själv. Ha det bra där ute. Och ni som inte subscribar, gör det. Klicka gilla också. Eller ogilla. Skriv gärna något i kommentatorsfältet. Om ni tycker det är dret eller om jag är för gammal för att hålla på med det här vloggingen alltså. Jag tycker det är kul, ja. Så jag skitvit. Men skitsamma, roligt att se vad folk tycker. Hej på er!
Ja, då filmar vi från gymmet då. Nu orkar, det tror jag. Jävlar, ska det bli tryck i kroppen. Fredag. Vad gött! Köpte med protein här också. Det blir grejer där. Hej. Hej, hej. Ja. Man på gymmet då. En stund innan det här kickar in. Nu säger en halvtimme innan träningen ska inte ta det här, men jag känner efter 5 minuter börjar sticka i hela ansiktet. Ja, men då kör vi då.